replik. Ordet går först till statsminister Stefan Löfven. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag har blivit informerad att Jonas Sjöstedt på Twitter har uttryckt en önskan om att de byter ut de svenska sossarna mot finska socialdemokrater. Jag får göra Jonas Sjöstedt besviken. Här står vi, de svenska socialdemokraterna, gamla vanliga. Men skämt åsido, jag vill rikta ett varmt tack till dig, Jonas Sjöstedt. Tack för en stor insats i svensk politik. Du har också sett till att ditt parti har nått framgångar. Det är också så att jag vill tacka för det budgetsamarbete som jag hade under förra mandatperioden. Jag gjorde flera framsteg där. Vi har inte alltid tyckt lika. Det ska man inte göra, vi är två partier. Men jag har alltid och fortfarande uppskattar och respekterar din rättframhet, rakhet, men också att du står upp så tydligt för värderingar, inte minst om jämlikheten och alla människors lika värde. Det måste jag säga att jag tycker att det är fantastiskt bra. Jag hoppas nu att det blir tid för återhämtning med familjen. Jag vet att det blir en annan del av världen. Och med det så vill jag passa på här och önska dig ett riktigt, riktigt gott liv vad än du gör. Jag har förstått att det finns tankar på ett café där nere. Är det så kan det vara bra att ha en bok här om 7 sorters kakor. Tänkte jag skulle kunna passa bra där nere. Du kan introducera det svenska fika. Finns i New York, det kanske finns i Hanoi snart, vad vet jag. Du tycker om att laga mat. Du är bättre på det än mig, vilket inte säger mycket i för sig, men jag tänkte att också ett förkläde skulle vara passande, så rött som det får vara, och med svenska älgar. Tack, Jonas Sjöstedt. Kitos, Stefan Löfven. Jag skulle vilja tacka dig för de här åren. Och framförallt skulle jag tacka för det samarbete som vi hade under den förra mandatperioden. Vi gjorde mycket bra för vanligt folk. Vi gjorde mycket bra som visade att det går att bygga ut välfärden. Det går att öka jämlikheten i det svenska samhället. Och det är viktigt att komma ihåg, inte minst i den här tiden, då utvecklingen kanske går åt ett lite annat håll. Oavsett alla de här dusterna som vi har haft i debatten och att vi ibland tyckte olika och så vill jag att du ska veta att jag uppskattar dig som person. Ibland har jag tänkt så här att i en annan värld, en annan tid, så hade det varit trevligt att ha Stefan och Ulla som grannar vid sommarstugan. Mm. Vanligt hjälpsamt folk, intresserade av världen, djupt kulturintresse, som gärna kommer över på en vällagad fläskpannkaka. Tack, Stefan. Den tar vi. Tack så mycket för det. Då går ordet till Ulf Kristersson, Moderaterna. Varsågod. Ja, Jonas, det var intellektuellt pigg vänster som fick mig att bli politiskt höger. Elevkåren Sankt Eskils skola i Eskilstuna, de var trevliga, de läste tjocka böcker, de drack te, ibland annat också, men mycket te. Vi andra gillade dem, men de hade ju helt fel. Om allt, från betyg till parabolantenner och löntagarfonder. Så vi bestämde oss för att vi gör samma sak, fast precis tvärtom. Och på den vägen ner. Det har varit väldigt kul att vara oenig med dig. Det har ju hänt nästan 99 gånger av 100. Så vi har övat på det. Det har också varit kul att bli enig med dig ibland. Du gör skillnad på sak och person. Det är för mig en ohyggligt viktig egenskap. Nu ska du förenas med din familj i Asien. Även där har vi lite gemensam nämnare. Ett stort intresse för Asien och för Kina. Just nu är ganska bekymrat intresse för vad som händer i Kina. Jag tänkte bidra med lite reselektyr för din del. På kaféet kanske. Det är en episk berättelse som heter The Last Boat Out of Shanghai. Som sätter ljuset på det som hela världen nu tittar på. Vad kommer hända på Taiwan de kommande åren? Jag har inte hunnit läsa boken själv, bara recensionerna. Så skicka gärna en recension där du latar dig där borta i värmen. Mm. Tusen tack för dessa år. Tack. Tack så mycket, Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, Ulf. Jag har talat om den här boken och ser verkligen fram emot att få läsa den. Vi har ju 1% gemensamt och vi har varit rätt bra på att prata om de
procenten som vi har det senaste året. Och vi har kunnat göra verkstad också. Väl medvetna om att de andra 99 procenten också finns där. Och jag tror väl inga partiordförande för Moderaterna och Vänsterpartiet någonsin har haft så nära samarbete som vi två har haft. Så har det blivit i svensk politik. Jag ska säga så här, jag uppskattar dig. Jag har goda erfarenheter att arbeta med dig. Rak, tydlig, håller det man lovar, säger som det är. Och det gillar jag, raka puckar. När man gör upp. Man behöver inte gå runt sakerna så många gånger. Då kan man få saker gjort. Och jag tänker på vad vi har gjort. Vi har ordnat mer pengar till en välfärd som verkligen behöver det. Två gånger under den här covid-tiden. Vi har bromsat regeringens kaosprivatisering av Arbetsförmedlingen. För vi tyckte att den var oklok och inte fungerade. Eller Centerpartiet kanske man ska säga. Vi har stoppat den ogenomtänkta skattesänkningen med ingångsavdrag för att pengarna skulle gå till sjukvård och annat istället. Vi har arbetat för bättre regler för arbetskraftsinvandring. Och jag tror kanske att vi har några saker kvar att göra innan jag är färdig. Då tänker jag så att nu när du har gjort det här, eller så, det går ju rätt bra för Moderaterna. Så jag tänker att här finns ju en ny kurs. Här finns ju ett framgångsrecept. Fortsätt prioritera välfärden, stoppa privatiseringar och inga onödiga skattesänkningar, så kommer det att gå bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Då går ordet till Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Ja, fru talman. Det sista replikskiftet med Jonas Sjöstedt. Det har blivit väldigt många genom åren. Och jag har ju funderat på vad jag ska ge Jonas Sjöstedt i avtackningspresent. Och så inser jag att han är nog inte en sån som gillar avtackningar riktigt. Så min gåva blir därför en riktigt spänstig och ideologisk debatt, Jonas Sjöstedt. För på DN Debatt i förra veckan så sätter Vänsterpartiet för vilken gång i ordningen vet jag inte rutavdraget i kontrast till välfärden. Jobb och företag, det ska brandskatt. Ja, till och med fastighetsskatten ska tillbaka i ett läge där vi verkligen behöver rivstarta svensk ekonomi. Inte lägga en våt filt över den. Ja, när ska Vänsterpartiet sluta med att skönmåla sitt förakt mot riktiga jobb och en egen försörjning i ord som solidaritet och jämställdhet? När ska de inse att utvidgat rutavdrag, sänkta kostnader för våra företag och fler som jobbar inte försvårar för vår välfärd utan det stärker den? Och kommer Vänsterpartiet någonsin att nöja sig med mindre än att ha socialiserat hela näringslivet? Tack, Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag har en partiledardebatt kvar också i Sveriges Television. Och sen tycker jag att, Annie Lööf, du ger en väldigt fin present. Därför att det är något som jag verkligen har uppskattat den här tiden som ordförande. Det var våra debattturnéer. Det kom hundratals, ibland långt över 1000 personer. Och jag tror att de kom av en anledning. Att vi hade tydliga motsättningar, just bevisat av Annie Lööf här, att det finns stunds i debatten, men samtidigt en respektfull ton. Och jag tycker att det är viktigt i den här politiska tiden att vi kan ha det just så. Sen ska jag också bli väldigt allvarlig. Annie Lööf, du har en viktig roll i svensk borgerlighet framöver. Vi lever i en tid då många tystnar inför rasismen. Då några börjar låta som rasismen. Det gör inte du. Det är viktigt. Det är viktigt att det finns en sån borgerlighet i Sverige. Alla våra andra oenigheter vid sidan, så tror jag att det kan ha en avgörande betydelse. Det har jag respekt för. I det arbetet önskar jag dig allt gott. Jag önskar din familj allt gott. Och jag önskar dig ett fullständigt misslyckande i genomförandet av januariavtalets klausuler om LAS och om marknadshyror. Tack så mycket, Annie. Tack så mycket. Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Ja, fru talman, så är det så här det kan låta i debatten mellan mig och Jonas Sjöstedt. Och det är också det här som jag kommer att sakna. En motståndare som faktiskt inte väjer för ideologiska debatter med högt tak och med stark energi. Och vi har ju haft väldigt många sådana genom åren och vi har också tagit dem på turné, jag och Jonas Sjöstedt. Och det där kommer jag bära med mig nu när han lämnar den politiska scenen. Jag kommer sakna en politisk motståndare men också en kollega som alltid har klarat av att skilja på sak och person. Som
stått upp för sina värderingar i ur och skur, slagits för människovärde och humanism, som varit en varm och sympatisk person även efter strålkastarna har slocknat. Och det är en styrka i en bransch som vår. Vi må vara oense om väldigt många saker, men jag har stor respekt för dig, Jonas Sjöstedt. Jag har också stor respekt för viljan och önskan att få vara med familjen, och jag hoppas att ni kommer få en fantastisk framtid nu inom kort när du flyttar till dem. Och som en tack och hej gåva till dig så har Centerpartiet också skänkt pengar i ditt namn till Rädda Barnens viktiga arbete. Mm. Tack så mycket. Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet, varsågod. Tack för två mycket fina gåvor, Annie. Allt gott. Tack för det. Då går ordet till Ebba Busch, Kristdemokraterna. Varsågod. Ursäkta, fru talman. Jag vill verkligen instämma i tacket utav Jonas Sjöstedt. Jag tror svensk historia kommer att minnas Sjöstedt som en ledare som öppnade upp sitt parti, som förde det bort ifrån dogmatism och mer mot pragmatism, utan att man för den skull för en sekund tvekade var partiet har stått på den politiska skalan under Jonas Sjöstedts ledarskap. Ett exempel på detta är att vi faktiskt har kunnat göra upp vänsterpartister och kristdemokrater. Trots väldigt olika reformagender i övrigt så har vi kunnat enas om insatser för välfärden som har gett äldre, som har gett sjukvården och LSS mer resurser som de verkligen behövt. I den andan så har vi också valt att som avskedsgåva till Jonas lämna ett bidrag till hemlösa.se. Den organisation som han själv valt att engagera sig i och på ett konkret sätt omsätta sina ideal i verklighet. Och som så talande för Jonas Sjöstedts karaktär inte valt att göra media på. Själv kommer jag också minnas och sakna människan Jonas som jag har fått möta. En man jag tyckte om att tala med. Kanske för att vi i grunden är lite lika, fast man inte kan tro det. Vi gillar båda två att baka bröd, lyssna på country, romantiska komedier och plocka bär i skogen. Vi har inte gjort detta ihop. Och vi har båda vår stora glädje i livet, i familj och barn. Och hade någon beskrivit Jonas utifrån de intressena där så skulle jag sagt att där har vi en kristdemokratisk kärnväljare. Och jag hoppas att Jonas inte tar illa därvid. När det kommer ifrån mig så är det den finaste komplimangen man kan få. Jag hoppas att detta går fram. Jag önskar dig allt gott framöver. Och om skogarna i Vietnam inte är lika lockande som de här i Sverige så har du en stående inbjudan att komma och plocka bär tillsammans med mig. Jag kan ta de blå blåbären. Och du kan ta lingonen. Tack för gott samarbete. Tack så mycket, Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så jättemycket, Ebba. Det värmer mycket, dina ord. Och jag har den här förblässen både för countrymusik och skogen och bären och så. Det är bra så. Tack också för gåvan till hemlösa.se. Det är en organisation som gör enorm praktisk nytta för människor som verkligen behöver stöd och solidaritet av andra. Det är någonting viktigt där. Jag har uppskattat att arbeta med dig. Det har varit tuffa debatter, precis som det ska vara mellan politiska motståndare. Men vi har kunnat skaka fram några extra miljarder till äldreomsorg och sjukvård, då har vi gjort det också. Och jag tycker att det är bra. Sakfrågorna ska kunna komma först på det sättet. Men det jag kommer att minnas mest av vår tid som partiledare, det var vårt första riktiga samtal i Aktuellt. Det var före sändningen. Du var där med din lille pojk Birger, som jag fick låna och ta hand om när du skulle göra annat i Aktuellt. Och det tycker jag var ett så fint förtroende att få ta hand om någons barn en liten stund. Så det betyder mycket för mig. Tack så mycket, Ebba. Tack för det. Då går ordet till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju en lång och gedigen politisk gärning som tar snart slut när du lämnar ditt uppdrag, Jonas Sjöstedt. Och vi
vill som många andra tacka dig från Liberalernas sida. Mina föregångare från Janko Saboni och från mig själv. Vi har ju vid en hel del tillfällen stött på varandra på regniga gator och stormiga torg i alla möjliga Europaparlamentsvalsdebatter eller val till riksdagen. Och nu står vi här och allt vackert tar ju slut. Du har ju arbetat för Vänsterpartiet. Av det skälet vill jag lämna en bok som handlar om en del av Vänsterpartiets historia från min kollega Fredrik Malm. Den handlar om Nafta-syndikatet, det som en gång blev senare Gulfmackarna och som har återuppstått här och där i Sverige. Väl värd att läsa, recensera gärna och tyck till. Fredrik har gjort ett gediget arbete om detta. Historia, men också vad man gör här och nu är ju stort, och det som Ebba Busch sa nyss gäller ju också för oss från Liberalerna. Vi är ju också imponerade av det där ideella arbete som man gör. Många människor i Vänsterpartiet eller för den Liberalerna, alla partier är ju föreningsmänniskor också. Vi är inte bara försöker vara agitatorer, vi gör ju saker också för att vi vill förändra världen, och det är inte bara här i kammaren vi gör det, eller kommunfullmäktige i Örebro. Får man säga Örebro förresten? Ja, nu sa jag Örebro. Men, och det är ett fantastiskt arbete som görs. Men det du har gjort för hemlösa imponerar. Därför har vi skänkt också en gåva till Stadsmissionens arbete för samma sak. Det är en annan organisation, men likväl. Ja. Och sen så är det här när man blir lite äldre. Först måste jag säga en sak, att det finns människor med absoluta närhet som har sagt bara när man ska stå och prata om man fick förbereda sig. Det kanske inte märks på mig att jag försöker förbereda de här debatterna, men man gör det så här, men vad som Jonas Sjöstedt bara, menar du? Ja, men var så där avspänd, naturlig, växla lite tempo, ha några sköna exempel, gärna lokalt från någon ort. Inte lokalt. Ja, men det är effektivt, vet, människor älskar det, så det har du gjort väldigt bra, men... När man skulle måla ett porträtt, Winston Churchill har ju nämnts förut, han var ju inte heller direkt vänsterpartist, ska jag understryka. Men han, när de målade tavlor av honom så tyckte han att den inte var så snygg på ålders höst. Och då fick han veta att, minst han svar på det, att age is cruel. Men det märks inte på det, Jonas Sjöstedt. Men man måste vara försiktig så här när man blir lite äldre och man. Att man, efter de här bullarna som du gillar att bulla och fika, så får du dem också. Tack så mycket. Och sen får du se till att du tänker på att inte äta för mycket av det himla vita sockret. Ja. Jag skulle vilja tacka dig så mycket. Jag skulle tacka dig för debatterna som vi har haft, som jag tycker har varit raka och tydliga. Jag tycker ofta det är roligt att debattera med liberaler. Mycket ideologiska personer, kanske en del gemensamt med Vänsterpartiet i partikultur och sådär ibland också, på gott och på ont. Jag ska också tacka för de här fina presenterna. Den här boken har jag läst, men jag är väldigt glad att jag får den. Därför att det är faktiskt en väldigt bra bok. Det är en intressant bok. Jag tycker mycket av det som skrivs av borgerliga politiker om Vänsterpartiet är både ytligt och fördomsfullt. Det är tyvärr ganska vanligt att man mer ska bekräfta sina fördomar. Men det här är inte en sån bok. Det här är en bok som gör en historisk pionjärgärning genom att faktiskt gå igenom saker som för mig var helt okända. Och personer och annat också. Jag tycker att det var en väldigt viktig bok att den skrevs på det sättet. Så det är väl dagens boktips där kanske. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Då går ordet slutligen till Isabella Lövin, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman, Jonas Sjöstedt. Mycket har hänt i svensk politik sedan du blev partiledare för Vänsterpartiet. Och när säcken nu knyts ihop för din partiledartid så kan du verkligen blicka tillbaka på en otroligt viktig tid i svensk politik. Och där du har varit ledare för Vänsterpartiet som har spelat en väldigt viktig roll under den här tiden. Ni har ju varit och du har företrätt en väldigt viktig röst för svenska samhället och gjort det på ett sätt som jag är verkligen på riktigt full av beundran för. Du är en fantastisk retoriker, du har en personlighet och en trovärdighet som verkligen når ut och din röst behövs. Så kan vi ju ha debatter mellan Vänstern och Miljöpartiet kring det här med att bara vara den som uttrycker
de rätta åsikterna och att genomföra politik också. Och vi har ju faktiskt genomfört väldigt mycket politik tillsammans. Och jag vill verkligen tacka dig för det budgetsamarbete som vi har haft under förra mandatperioden. Tillsammans var vi med och såg till så att Sverige mer än fördubblade miljö- och klimatbudgeten exempelvis. Och när din partikollega Jens Holm, jag såg honom här nyss 2012, beskrev utbyggnaden av solceller som att det stod och stampade, så kan vi ju nu åka till IKEA och köpa ett solcellspaket, solstråle, lika lätt som man köper bokhyllan Billy. 2012 så installerades 7 megawatt solel och nu förra året var det 698 megawatt på ett år. Så som ett minne av det så vill Per Bolund och jag och Miljöpartiet ge dig denna solcellslampa som du kan ta med dig till Vietnam, läsa alla böcker, kanske till och med baka i lampans sken. Och minnas allt det fantastiska som du har varit med om att göra för Sverige och för världen. Och all god önska. Lycka till. Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Tack så jättemycket, Isabella. Jag har gått och kikat på den här typen av lampor när jag har varit på Clas Ohlson och andra ställen. Jag tänkte att jag ska köpa en sån där. Men det har inte blivit av, men nu har jag den här. Det blir jättebra. Solcellerna sitter på mitt tak också, så jag har bidragit till de 20 megawatten. Kanske inte så mycket, men jag har gjort min del. Och så måste det nog vara om vi ska klara klimatet. Jag tycker att det har varit väldigt roligt att få arbeta med er i Miljöpartiet. Framförallt under förra mandatperioden. Det finns inget tvivel om er urstarka engagemang för klimatet och också din otroliga kunskap när det gäller havsmiljöfrågor och fiske och annat också. Det har jag den djupaste respekt för. Jag vet att du också kommer att välja att sluta lite senare. Vi kommer att tacka dig vederbörlig ordning efter sista debatten. Men jag skulle ändå vilja tacka dig redan nu för alla de insatser du har gjort. Det är tufft ibland. Det blåser ibland. Det är mycket jobb. Jag slipper få kommentarer om klädsel och puder och såna här saker. Jag önskar att alla i politiken skulle slippa det. Vi har en bit kvar att gå på många olika områden. Men jag vet att du har verkligen arbetat för det som du tror på. Och det är den stora frågan. Klarar vi inte klimatet så klarar vi inte så mycket framöver. Du har en stor och viktig fight framför dig. Jag är på din sida i den fighten. Tack. Tack så mycket. Och jag vill också ifrån talmanspresidiets sida önska vårt uppriktiga tack till Jonas Sjöstedt för ditt engagerade arbete här i riksdagen under alla de här åren. Och önska ett riktigt varmt lycka till med framtida projekt och utmaningar, med flytten till Vietnam och med författarskapet. Och jag vet att snart så kommer det en bok som bland annat kommer att, en deckare, så kommer det bland annat att utspela sig här i riksdagen. Och den ser jag verkligen personligen fram emot att läsa.